Välkomna allihopa tillbaka till Di Marias resa. Här är avsnitt 3 med Di Marias resa. Och i det här avsnittet ska vi försöka ta oss vidare till division 9 och säkra upp den här uppflyttningsplatsen. Och förlåt för förra episoden jag inte kunde rekorda, för filen blev lite konstig. Men Di Maria gjorde 4 mål förra matchen och första matchen gjorde han 1 mål. Så Di Maria har gjort 5 mål på 2 matcher. Bara så att ni vet. Men vi tar och drar igång och försöker hitta en ny motståndare. Så då kommer vi in i första matchen för den här episoden. Och den här killen har ett ganska bra VPL-lag. Ganska snabbt lag, och det är 81 i betyg och 100 i kemi. Han har Walcott, Remy, Balotelli, Gerard, Fabregas, Coleman, Cahill, Rojo, Alberto Moreno, Santi Cazorla och Tim Howard i kassen. Ska vi se om vi tar hem den här segern med några mål från stjärnan Di Maria. Ja, det är halvtid. Åh, fy fan, det är det. Jag fattar ingenting. Men det är faktiskt 0-0 i halvtid. Och jag har haft hur mycket målchanser som helst. Den här killen har tagit någonting. Och jag hoppas att jag kan göra något mål med Di Maria sen så vi får några pack. Di Maria, åh, snyggt! Skott! Nej, men va? Vlöberdabberdi. Nu då, Di Maria! Kom igen då! Vi tar avslut. Jo, 1-0 Di Maria. Hur kan den här gå in när andra, när jag har inte suttit några andra här som är mycket bättre lägen, men det är 1-0 och det är Di Maria såklart, men det är ganska mycket flyt där. Nu då Di Maria, nu då skjuter vi. Jarro, 2-0 Di Maria. Tåkas, alltså Di Maria är så otroligt bra. Nu då. Nej, domaren drar ju. Skjuter. Det är självmål. Di Maria får tyvärr inte det där målet. Men det är 3-0. Nej, tyvärr Pirro, du får ta kliva ner. Vi tar och testar Di Marias frispark här. Lägger vi den sådär och ser vad som händer. Nej, det är muren. Oj, nej men titta. Jag ser ju Ramos där. Jävlar vad tur jag har haft den här matchen. Men jag har ändå ägt sönder den här killen. Men det är 4-0 och Di Maria kanske var assist för den där, men det tror jag inte. Okej, vi har faktiskt vunnit våran tredje match. 3 matcher spelade, 3 vinster med Di Maria med otroligt många mål. Och om vi vinner nästa match tror jag att vi har avancerat upp till division 9. Men vi har fortfarande chans. Vi måste ändå spela en till match för att kunna vinna titeln. Men vi ska kolla om Di Maria fick någon assist. För han fick i varje fall 2 mål den här matchen. Och ja, vi ska se hur många pack vi får totalt. Så jag kommer tillbaks och berättar om hur många pack vi får. Di Maria fick tyvärr ingen assist, utan han gjorde 2 mål och sen så vann vi matchen, så det är 3 pack totalt. Så vi tar och öppnar dem nu direkt efter matchen och ser om vi kan få någonting. Någon Premier League-spelare, helst en en full backlinje skulle jag vilja ha. Men vi tar och öppnar första packet utav de här 3 och vi skippar och vi får Fernando. Premier League Jedinak, så det är jag nöjd över. Och vi tar nästa pack. Så, det här packet tänker jag att vi kollar på det och ser om vi får något bra. Vi får ju Diaby, ännu en Premier League-spelare. Sen har vi någon dubblett här borta, och det är Pazzini. Men vi fortsätter till nästa pack. Så, här har vi det sista packet. Kan vi få en högerback från Premier League? Vi får Oblak, och det är ganska bra faktiskt. För jag har lust att använda Godin och Sergio Ramos. Men vi får faktiskt Downing, en höger mitt, och det är riktigt bra. Sen har vi faktiskt ett gratispack här och sen har vi Martins. Så vi tar och öppnar gratispacket nu. Så vi tar och slipper det här gratispacket, och det är faktiskt en Serie A-spelare och det är inte så mycket mer. Det är faktiskt så att om vi vinner den här matchen så får vi faktiskt divisionstiteln, så vi går upp i division 9. Men efter den här packen så blir det inte så inga förändringar alls i den här skåden. Det blev lite förändringar i själva Premier League-skåden, men den vill jag inte köra med förrän nästa division, så det blir nog sista matchen med det här laget. Och nästa match så kör Premier League-laget. Sen så ser vi om jag kör med det här laget igen eller så. Nu har vi hittat våran motståndare i division 10-matchen. Och han har ett betyg på 80 i hans lag och 100 i kemi. Han har Remy, Podolski, Paulinho, Lampard, Walcott, Fellaini, Gibbs, Rojo, Mangala, Debuchy och Tim Howard. Förra matchen så var Tim Howard en mur för den andra killen mötte. Men till slut så om målen. Men nu ska vi se om vi vinner den här matchen. Kom igen, Di Maria. Kom igen då. Skjuter vi. Jarro, vi har 1-0 med Di Maria.
Så härligt när man har en Di Maria som gör ett mål varje match. Då vet man att man får minst ett pack. Nu då, Di Maria. Kom igen då, kom igen då. Oj, och så skjuter vi. Oj, vad snyggt. 2-0 Di Maria. Det är mycket härligt. Kastar vi upp till Di Maria då. Nu springer vi bara. Kom igen nu. Alltså han är så otroligt snabb. Avslut. Nu har vi faktiskt 2-0 i halvtid och ja, totalt dominerar den här killen. Han har haft några långskott och ja, än så länge så ser det ganska säkert ut att vi tar divisionstiteln. Se om det här kan göra något. Vad nära det där var alltså. Pazzini då, Pazzini. Passar Di Maria, lägger in den. Det gör han, 3-0. 3 mål av Di Maria. Kom igen nu då. Alltså han är så sjukt bra Di Maria. Nej, jag tar tillbaks. Så den där ska fan inte missa mig alltså. Nu då Di Maria. Boom! Fyra mål av Di Maria. Och där vinner vi vår fjärde match i Division 10. Och vi går rakt upp till Division 9 med inga insatta mål och en jävla massa gjorda mål. Nu ska vi se hur det blir i vår nästa episod, om vi lyckas vinna några matcher i Division 9 eller om det är helt omöjligt. Men Di Maria, vilken stjärna han är. Fyra mål på i den här matchen. Vi har med 4-0 och Di Maria gjorde fyra mål. Så vi ska se hur många pack jag får öppna efter den här matchen. Så eftersom Di Maria gjorde fyra mål så blir det fyra paket. Och eftersom vi vann så blir det ett paket där. Så det är fem paket. Och om vi lyckas vinna nästa match, då har vi fem vinster i rad. Och då får vi faktiskt ett extra pack. Och i det här första packet så får vi faktiskt ingen Premier League-spelare, utan det är en hel del två stycken från Serie A. Det har faktiskt varit härligt med några bra Premier League-spelare, för det är det jag absolut vill ha. Vem får vi? Vi får Iturraspe och en snabb Gerso. Vilken liga det där? Jag tror det är mexikanska liga. Men vi tar väl nästa pack. Då fortsätter vi då. Då blir det tredje packet och det är två som återstår efter det här. Vi skippar och vi får López, en 83-rater. Det är riktigt, riktigt härligt. Och vi har Flamini, en CDM från Arsenal. Då blir det näst sista paketet med att gå in på paketet. Och vi skippar. Vi får en till högerback som är riktigt härligt att få, men ingen Premier League högerback. Och det sista paketet och det sista som händer i den här episoden. Ni får se laget nästa episod. Vem får vi i sista paket? Vi får Williamsons mittback. Oj, oj! Tre stycken spelare från Premier League. Herrera är riktigt, riktigt skön. Och sen har vi Demichelis och Williamson. Men som sagt, ni får se laget i nästa avsnitt. Och jag hoppas att ni gillade den här, att ni gillar den här serien och att ni gillar att kolla på det här. Och jag hoppas att ni kommer tillbaka nästa gång. Så ge den en tumme upp om ni verkligen gillar det här. Så syns vi nästa gång. Hej då!